Vilken tjocklek bör isen minst ha för en lastbil på åtta ton? Och här så kanske man vill ha lite säkerhetsmarginal om man ska ge sig ut och köra. Men om vi tänker oss då enligt den här formeln. Vad är minsta? Eh, vad är minsta tjockleken på isen då? Och det jag gör detta sätter det här 0,006 D upphöjt till 2 är lika med 8 här och så delar jag med 0,006 här. Så jag får att d i kvadrat är lika med 8 genom 0,006. Kan se om det blir något bra tal. Så där, det blir det inte. Så då låter jag det stå och så sen tar jag kvadratroten ur på båda sidor. Så. Och då blir det ju plus minus. Men jag ska alldeles strax skriva att negativa. Så här negativa. Eh, D orimligt eftersom D står för en tjocklek på en is. Och den kan inte vara negativ. Sådär. Det måste vara ett positivt värde på tjockleken så minst kan det vara noll. Men en tjocklek på isen kan inte vara minus 5 cm till exempel. Men då räknar vi ut vad det här blir då. Kvadratroten på det här. 8 delat med 0,006. Ser att jag kommer att få allt under rotentecknet. Och så sen så får jag ett snyggt tal där som vi kan ta ett Decimaltal på 36,5 cm 36,52 cm. Vi kanske inte ska ha så stor noggrannhet sådär. Eh, vilken, hur många värdesiffror bör vi ha? Jo, då kommer vi tillbaks till det här. Vad är rimligt? Eh, om man ska köra den här eh, lastbilen på 8 ton vill man Köra ut den om tjockleken är precis 36,5 cm. Nej, det vill man nog inte. Så här så jag skriver svar. Man behöver en tjocklek på 40 centimeter. För att den ska hålla. Och det där var ju ungefär 36,5148. Så så och sen så hade vi en värdesiffra på lastbilen så att det är rimligt att inte svara allt för exakt här, så 40 centimeter behöver man.